Tjena grabbar, vad händer? Ska ni komma in och kolla på cribben? Kom. Här bor Lions. Lägenhet mitt i centrum. Som ni ser full rulle. Lite frankbitare. Fläg sitter och surfar. Här har vi första kärleksnästet. Här bor Björn och Frej. Som du ser så har det gått ganska vilt till här inne. Att tillägga sig att det finns bara ett täcke på varje dubbelsäng så att det är ganska populärt laget. Här är vardagsrummet. Dytten har slått sig ner. Vuxen sitter här och nöjd efter sin härliga pizza han har käkat. Som jag har försökt ta hela dagen för. Jag ser om det går att titta in i sovan eller i toan här. Såg skapligt ut, Jan. Här har vi alltså Gux och Nickes rum. De har lyckats få tag i två tecken här. Och nu hörs det också. Så det känns bra. Klöse. Här är Nostras kontor. Fullkittad med Q-pad. Vi ska sätta oss och kolla på amerikansk TV. Crime TV.